Klockan var strax efter 9 på onsdagsmorgonen när den jättelika flytdockan i Lundåkrabukten påbörjade sin färd tillbaka till Landskrona. Flera hundra nyfikna samlades vid lunchtid utanför Vänterminalen i Landskrona för att se när den 6000 ton tunga dockan boxerades in förbi kallbadhuset och vidare bort mot gamla Öresundsvarvet. Det var också härifrån hon slet sig den där kvällen den 27 november. Strömvindarna förde henne ända upp på strandängarna ett stenkast från E6an söder om Landskrona. Men nu är hon alltså återbördad och många både hurrade och applåderade när dockan gled in i Landskrona hamn vid 13-tiden på onsdagen. Jag är glad för varvets skull. Det är skönt att de har lyckats med det. Holländarna har gjort ett jättebra jobb tycker jag. Och haft lite otur på slutet. Men... Har du följt det här med bärgningen hela tiden? Ja, jag har gjort. Skojigt. Vad är det som är så spännande med den här flytdockan? Det är att de har lyckats få den loss så perfekt som det är nu. Tror du att du kommer få se något liknande någon gång? Nej, det hoppas jag inte.